Yay, hej, hej, hej. Mattias, Go for Life här. Essentiella fetter tänkte vi skulle snacka om idag. Det har länge varit skräck om att äta fett och vi har blivit varnade från Livsmedelsverket och andra om att inte är bra. Light-produkter har varit väldigt, väldigt populära. Sen har ju den här fetttrenden kommit med LCHF och annat, vad det nu kan heta, bulletproof diets och så vidare. Oavsett vad du tycker tänker om fett, så det viktigaste är att äta essentiella fetter. Det har det varit på tal om länge. Fiskleverolja och annat. Essentiella fetter. Äter du tillräckligt essentiella fetter? Det finns enormt många hälsofördelar genom att äta essentiella fetter. Kom då. Hej, vill du säga hej? Hej. äter du chiafrön? Ja. Vet du vad som är i dem? Det är omega 3. Omega 3 i chiafrön. Gillar du chiapudding? Ja. Några gillar chiapudding i alla fall, så får ni sig omega 3. Essentiella fetter är fettsyror som inte kan produceras i kroppen. Så de är livsnödvändiga och vi måste få i dem ur extern källa, alltså via vår föda. De essentiella fetterna är omega 3 och omega 6. Enligt den kost som vi äter idag i västvärlden och i Sverige så är det väldigt, väldigt ovanligt med brist på omega 6. Däremot brist på omega 3 är mycket, mycket vanligare. De vanligaste namnen är då omega 6 och omega 3. De är mer specifikt, det som är väldigt, väldigt viktigt är att vi får i oss linolsyra som är en typ av omega 6. Och linolensyra som är en typ av omega 3. Så de essentiella fettsyrorna är måsten att få i. Vad finns det för hälsoeffekter av att äta essentiella fetter? Det reglerar blodtrycket och motverkar hjärt- och kärlsjukdomar. Essentiella fetter reglerar leverns, njuren och sköldkörtelns funktion. Essentiella fetter är viktigt för cellmembranen och hormonproduktion. Essentiella fetter bidrar till hjärnans och nervsystemets normala funktion. Essentiella fetter hjälper till att bryta ner kolesterol, motverka ledsmärta och mensvärk, bidrar till frisk hy och friskt hår. Vilken gillar du bäst? Essentiella fetter hjälper dock till att bidra till ökat upptag av kalcium och transport till skelettet. Så det hjälper till att hålla en hög bentäthet. Så det behövs i fettskidorna runt nervcellernas utskott där de fyller en viktig funktion för tanke- och koncentrationsförmågan. De är viktiga för ämnesomsättningen i cellerna och behövs för en frisk, smidig hud och starka tänder. För att kunna absorbera de essentiella fetterna är det också viktigt att ha en bra vitaminer och mineraler. Så zink, magnesium och vitamin B6 är viktiga för upptaget. Och sen då, balansen mellan omega 3 och omega 6. Omega 6 rekommenderas ungefär 2 gram per dag och omega 3 rekommenderas 0,6 gram per dag. Det finns dock de som prövar jättehöga doser av essentiella fetter eller framförallt av fiskolja och fått väldigt, väldigt goda resultat av det. Då har det prövats höga doser som 45-300 gram fiskolja per dag. Så det här är någonting som, är du sugen på att testa det så kolla självklart med läkare som alla sina stora kostförändringar. Men det är alltså många som har visat på väldigt goda resultat. Så vad får man då i sig essentiella fetter? Exempel på omega 3 kommer från chiafrön, kommer från hampafrön, frön som vi gillar båda. Linfrön och pumpafrön finns det också i. Valnötter och kidneybönor. Och så självklart då i fisk då, framförallt lax, i krill. Omega 6 finner du också i chiafrön, i hampafrön, i många, många nötter, frön, korn, bladgrönsaker, i oljor, majsolja, sesamolja, solrosolja, i avokado. Så det är sätt att få i sig essentiella fetter. Jag kommer lägga upp lite tips på recept du kan pröva för att få i dig bra med fetter här nedan. Men pröva under en tid, var medveten om hur mycket omega 3 och omega 6 du äter och se vilken påverkan det kan ha på din hälsa, på din hud, ditt hår, din energi, din koncentrationsförmåga. Så testa och hör av dig vad du tycker. Hej!